Hejsan, mitt namn är Shrek. Hjärtligt välkomna till Spellördag. Jag går i min skog och jag letar efter lapp. Letar lapp, lapp, lapp i min lilla, lilla skog. Det är lite skugga, det är lite mörker och lite dimma här. Men vad gör det då i denna skog? Hoppas att jag hittar min lilla farmor då, så jag kan komma med lite vin och pepparkakor. Här är framme det något som vill nog ha en liten skog i denna skog. Jag tycker att det är väldigt fint med mycket träd, och jag gillar att gå i mörkret här och där. Och sen så ska jag hitta en liten lapp som ska finnas här någonstans med kartan till min farmor. Men den hade ingen karta alls. Där var det en lapp. Don't look or it takes you. I see you. Vem är det som knackar på min dörr? Jag vill ha din lilla stjärt. Varför har du så stora tänder för? Det är bara för att jag ska kunna suga på dina bröst bättre. Men jag är en liten flicka, jag har inga bröst. Därför jag behöver extra stora tänder. Jag går här i min skog och jag letar mycket lapp. Och en liten lapp och en same och en lapp. Åh, titta, vad är det här för någonting? Nej, det var ingenting. Vi går och ska vi se om vi hittar någonting. Åh, lite cisterner som jag inte ser än för att det är så jävla mörkt. Men nu så ser jag dem och då ska jag leta lapp. Kanske ser jag någon lapp i detta lilla hus. Åh, jag har en liten mus. Na. Vem är det som är det någon som pratar med mig? Åh, jag ser en lapp på den där borta där. Jag ska ta den nu, lilla lapp. Där är en liten flicka som ska ta denna lapp. Nu har jag tagit två lappar och det är jättebra. Det finns inga hemska människor, det tycker jag. Det tycker jag, ja. Så jag letar en liten lapp. Det finns ju inga lappar. Vi ska göra lite till. Det är någon som flåsar utanför mitt hus. Vad kan det vara? Kom in i mitt hus så ska du. Jag tror jag ser en lapp på dörren där. Jag ska nog gå in i huset och kolla om det är här som mormor bor. Ja, kom in. Mormor, är du hemma, mormor? Ska få pepparkakor. Är du hemma, mormor? Mormor, hallå? Mormor? Mormor? Har strömmen gått, mormor? Mormor, har strömmen gått? Varför är det så mörkt här inne? Mormor? Rätt nu? Nej, jag letar efter min mormor. Du kommer inte vara lika cool snart. Men jag får mormor. Tag i dig. Mormor är död. Nej, mormor är inte död. Jag ska gå med saft och bullar till henne, hon är bara sjuk. Mormor. Du ska få bullar i ugnen. Ja, jag behöver bullar till min mormor. Vad är det här? Varför ser det så konstigt ut här? Det där ute i skogen, det vill jag inte. Jag vill hitta mormor. Mormor! Vart är du, mormor? Ja, det var inte mormor. Det var farfar. Det var farfar. Jag är bakom dig. Nej, det är du inte. Nej, du är inte bakom mig. Nej, du är inte bakom mig. Du är inte bakom. Oh shit, nu gick jag in i ett hörn. Se mig i ögonen. Du ska få se på någonting långt. Nu är det lugnt. Nu är det borta. Så, det är borta. Nu är det ingen fara. Nu har farmor gått.
Jag letar efter en liten, liten, liten skatt. Liten skatt, skatt, skatt. Hittar inga papper här. Brukar det inte vara papper här inne eller något? Nej, inga papper. Vad skönt. Vad skönt. Titta inte till vänster. Oh, där kände jag att det brusade lite i knotan på mig så att säga. Ska vi se om vi hittar något papper. Jag vill hitta papper och det ska jag göra här. Hitta papper. Du kan inte skratta då, tappar du alltihop. Förlåt, förlåt. Nu ska vi se om vi hittar något papper. Papper, papper här. Papper här, här, här. Det var dåligt med papper på det här stället. Jag ska ju skriva mitt telefonnummer till The Slenderman. Så han kan få hälsa på mig. Så han kan ringa om han vill ha någonting. Papper, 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 papper. Inga papper här, bara mammor. Bara mammor här, inga papper här. Bara mammor här, inga papper här. Man måste prata så att man låter. Varför finns det inget papper här? Jag har ett skämt, lilla flicka. Ja. Vet du varför det inte finns några mammutar kvar? Ja, det är för att det finns inga papputar. Är det för att papputarna dog ut eller? Ja, det var lite roligt. Men jag förstår inte riktigt varför det inte finns någon lapp här som jag kan använda så jag kan skriva till dig. Jag måste hitta papper och hitta lite mammor. Varför finns det inget papper för? Inget papper. Får jag ta och titta på nya ställen? Ja, jag tittar. Ska det finnas ett papper här i den här i det här huset eller? Ibland inte. Okej, det behöver alltså inte finnas papper. Det kan finnas mammor i det här huset också. Vart kan det finnas mer papper? Ja just det, jag vet var det finns ett papper. Måste jag hitta papper? Då går jag ut i skogen och letar lite papper. Så jag kan skriva upp mitt nummer till min käre vän. Han behöver numret så han kan göra det. Och nu blir musiken lite mer skrämmande. Tycker jag var lite läskigt men det gör ingenting. Jag tycker att det är lite papper. Kom och klappa på mig. Vad är det du vill ha? Varför jagar du mig? En gång för länge sedan i det soliga Spanien fanns en liten rönkhög som hette Ferdinand. Det var en liten saga som hette Gullefjun, Gullefjun. Nej, jag vet det faktiskt inte. Jag kan inte hitta något papper här. Inget papper, inget mammor, ingenting. Ja, det är lite läskigt kanske, men vad ska vi göra mot det då? Jag tycker att han inte är lika läskig när man träffar han i skogen, för då ser man han på lång håll, ser du. Jag tänker inte vända mig om, för jag tycker att det låter som att han kanske är i närheten här. Det är något läskigt ljud. Man går bara vilse. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Nu har jag gått vilse. Nu hittar jag inte mamma och pappa. Mamma, pappa. Vad ska jag göra? Mamma, pappa. Mamma, pappa. Allting ser likadant ut när jag går här. Det är lite bara träd och träd och träd. Hade velat ha träffat en kompis någonstans. Men det är ju svårt nu för tiden. Jag vet inte om det finns andra som har samma intresse som mig. Gå i skogen och leta efter lappar mitt i natten med en ficklampa som har oändligt med batteri. Alla vet ju att ficklampor som man har de tar slut på en gång, men inte den här ficklampan, den håller i sig. Jag vet inte, som sagt, mina kompisar. Jag har 4 kompisar. Och alla är vampyrer, tycker om att springa runt på natten och bita varandra i hakan. Vad fan snackar du om? Suga. Va? Nej men alltså, jag försöker bara prata lite så jag inte ska känna mig så rädd när jag går här i skogen. Det är ganska mörkt ändå och ficklampan är ju lite
Du har ju mig, Jurgas. Jag finns här för dig. Jag förstår, men som jag fattar det så är du inte så jävla trevlig, utan du ska försöka göra otäcka saker med mig och sånt tycker jag inte om, så jag är inte så intresserad av det, utan... Du kommer inte bli otäckt så länge du skvallrar för dina föräldrar. Nej, det förstår jag ju, men mamma har sagt att jag alltid ska, jag ska alltid berätta vad som händer för dem. Allting ska jag berätta för dem, så att jag måste berätta för dem. Och nu vet jag inte riktigt, vad jag är. Jag tror jag tappar bort farbors hus också. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag är i skogen här. Det är lite läskigt. Det låter som att det är någon som kommer bakom mig. Hasselnoten. Vart är Hasselnoten? Titta bakom dig. Nej, jag vill inte titta bakom mig, Hasselnoten. Jag följer efter pinnen här, kanske hittar någonting. Jag vill inte titta med mig om att... Hasselnoten, det där var lite läskigt, fy fan. Oj. Jag vill inte. Jag tycker det är läskigt. Om jag går här med staketet så kanske han inte kommer. Nej, Hasselnoten, jag vill inte vända mig om. Jag ska försöka hitta mina kompisar. Vad är mamma? Jag ska visa dig någonting. Nej, Hasselnoten, låt mig vara. Nej, Hasselnoten. Jag ska leta mina lappar nu, kan du låta mig vara då? Vänd dig om. Jag går här. Vänd dig om bara snabbt. Bara lite snabbt. Nej, men det är ingen där. Jo, det var någon där, ja. Det var någon där, ja. Måste du följa efter mig? Kan du inte gå och hitta någon annan istället. Jag vet inte vad jag ska ta mig till. Jag tycker det här är lite läskigt när jag går här i skogen. Jag vill inte vända mig om. Pappa mår det läskigt. Jag går här ut i skogen och letar lite bär. Letar bär. Hittar inga bär. Tycker det är läskigt att gå i skogen här när man inte hittar några bär. Fantastiskt. Episkt. Två stycken. Ja, då är det. Det är sjukt. Du har väl inte glömt att prenumerera på Jurgas? En sub på Jurgas är en sub på svenska community. Annars äter PewDiePie upp dig.